Nu börjar vi. Nej. Vad tycker du? Ja, det är sådär lite. No reaction. Men som sitter och matar en senildemens pensionär. Jag är inte vana vid det här alltså. Men det ser att man vänder på den. Om man stoppar in och börjar. Då klickar den bort den. Det är inte mycket som kommer ner i magen. Vi fuskar lite, det ser ut som. Ja, fuskar lite. Jag ska inte börja igen med det här. Nej, det skiter det lite. Det vill ingen veta. Nej. Det vill ingen veta. Ingen sån där person. Och jag äter det i alla fall. Ja, ja. Det var inte så äckligt. Ja, du ska egentligen äta upp hela den här om du ska jämföras med. Men det är mer energi i den här maten än vad det är i